Det här är paradrätten med Niklas Kjellner. Alltså, min smålandsbroder. Ja. Växjö. Växjö. Det är egentligen mer metropol än Jönköping på många sätt. Ja, jag vet det. Jag hade faktiskt en klasskamrat som sa det att Växjö hade lite mer än vad Jönköping. Jag vet inte vad det beror på. Ni är ju lite större. Jag vet, men vi har ett otroligt småstadskomplex. Ja. Och jag vet inte vad det beror på. Och då tänker ni expansiva Växjö, det är där det händer. Ja, det är så här, det är media, mogul, det är Jupiter med Henrik Olsson. Du har så vackra färger. Ja, tack. De här isblå ögonen, inramade av mörka ögonfransar. Och den här trevliga frisören, det där, vet du vem det där är som sitter där? Ja, Kalle. Ja, det är Kalle Möller. Jag har ju varit här i den här lägenheten förut. Och varit riktigt packad. Ja. Och jag älskar att vi får ha en gäst här som har suttit här och liksom druckit Madeira. Vars huvudstad heter Funchal. Det är ju din stora bragd, Funchal. Det är mitt stora, det enda jag har att leva för. För Bukefalos har du inget att hämta. Ja, inget att hämta. Och ingen Marabou Stork heller. Åh, fy fan! Men, usch, nu kommer minnena tillbaka. Niklas Kjellner, vad kul att du är här igen. Ja. Och vi har ändå fått ses några gånger sedan vi sågs första gången i Göteborg på inspelning och på spåret. Tack! Kul att du är här. Ja, din energi är underbar. Du är liksom en straight king på gränsen till gubbe som dessutom är så jävla icke-gubbig, och det vill jag veta någonting om. För det finns mycket hemligheter varför bakom den. Varför säger du ens gubben när det inte är sant? Jo, för det är någonting när vi sågs på Lemark-konserten som var en jubileumskonsert för Peter Lemark. Det finns dubbelbottnar i dig, för du känns så mycket. Valv och det bakom jag, valv, oändligt. Oändligt. Som Thomas Kranströmer. Kranströmer. Romerska bågar. Ja, eller hur va? Litet kulturskämt sen, alltså. Jag tycker inte du är en gubbe, för jag tycker du är en kille. Ja, det är fint. Jag tror nog Kalle har någon slags poäng. Alltså det finns någonting. Nu ska männen gadda ihop sig igen. Nej, det är inte det, utan det är bara om vi ska prata om den maträtten. Och vad är din paradrätt? Det är ju då biff Rydberg. Jag har aldrig lagat det i den här serien någonsin. Har du inte? Och det här är säsong 9, det är väl dags att göra en lyxepit i pannan nu. Ja. För någon så här krog i Stockholm. Men, det finns säkert en historia kring det här liksom. Men jag måste då bara säga så. Alltså, det är din show att tala. Ja, jag har aldrig gjort det. Det ante mig. Det ante mig med. Ante det. Ja, för du skickade inget recept, jag fick googla upp. Jag kände så här, att jag vill inte vara... det här med mat och sånt där, jag har lite problem med... Och jag har haft det nu under 10-15 år, liksom så här, i synnerhet vissa typer av män som ska liksom briljera i köket och prata så här. Och jag har känt mig så utanför. Ja. Så att jag är så här, och de håller på med sina pastarätter och sådana saker. Och grovhackade guacamolor. Ja, exakt. Och jag känner så här, jag blir som att då sitter jag i ett hörn med några andra och sitter och pratar istället, och så står de där och bara okej, du har den kryddan och så här. Men är det de som står på tisdagskvällen och gör mat till familjen, eller är det bara när det väl gäller att de ska visa upp exakt sig med sina kopparkärl? Utan då vill jag göra någonting som ändå berättar lite om mig, och för att då hänga på vad Kalle pratar om, som är det lite gubbiga. Ja. Så är det lite rustico. Rustico. Jag gillar att vara på sådana här lite, du vet, klassiska ställen. Ja. Tennstoppet. Ja, den typen av så här tranor, Pelikan, och där man sätter sig och det känns som att vi ses över borden. Det är ingen som börjar. Det kommer inte in någon servitör och säger så här: du, jag vill bara berätta om menyn idag. Och så konceptet. Konceptet. Och så ska man sitta och liksom, från Mellanamerika. Ja, men som jag var någon gång. Det var en så här inspiration av någon kinesisk konstnär som står och berättar nästan i 20 minuter om det här. Man, I'm fucking hungry. Ja, jag vet. Verkligen. Men här är det mer så här, du får in din biff Rydberg och sen så börjar samtalen. Ja, dryckerna kanske flödar lite. Ja. Men har du gjort biff Rydberg? Nej, men jag har bevittnat en katastrofal biff Rydberg i fjällen med familjen Dahlén. När min lillebror och min svåger skulle hålla i matlagningen. Mm. Och vi var så många så att de började steka den här potatisen. Och det blev för fan aldrig färdigt. Nej, jag vet. Det var som en sån mardröm, du vet, man bara springer och springer, men man kommer ingenstans. Och vi bara, när biff Rydberg är klar, de bara, inte än, den här råa potatisen blev fick aldrig någon yta. Så jag är lite traumatiserad från biff Rydberg. Så det kanske vi kan ändra idag. Jag kan inte steka kött. Jag vet inte om man ska steka tärningar eller man... Jo, tärningar. Så mycket har jag fattat. Sådär. Både potatisen och köttet ska göras i tärningar. Och så ska man vispa grädde. Och så här är lite dijonsenap. Jag hatar senap. Ska du börja med att putsa den här, eller vad heter? Nej, det kan inte jag göra. Men jag kan putsa. Alltså putsa bort allt det. Ja, men jag vet inte heller vad man ska behålla. Nej, men kanske inte behöver putsa den. Nej, det tycker jag inte. Tycker ni? Skriv en kommentar. Men tänk om jag får hat i kommentarerna för att jag inte vet hur man gör. Nej. Nej, du har också skällt ut oss här innan. Ja, det har jag gjort. Berätta om det.
Nej, men jag är oerhört besviken. Alltså, ja, men på riktigt. Jag menar, det här är ju varit... Jag bara undrar så här, när ska vi dansa? Och då säger ni så här, nej, men det har vi slutat med. Det är ju helt sjukt ju. Ja, för... Hon bara, ser jag dig och Kalle dansa en gång till? Då vet jag inte vad jag gör. Och vi kände så här, vi bara, det har blivit för mycket. Nej, det är ju det man sitter och tittar på. Jag blir så otroligt pepp. När jag ser er dansa. Ni är så otroligt duktiga. Ja. Och det är så här, och sen sa någon, ni gör bara samma danssteg om och om igen. Lär er något nytt någon gång. Det är ju det som är grejen att ni inte gör. Så du, med dig nu kommer vi ta tillbaka det. Det känns väl bra. Och jag hoppas att nu så tar jag tillbaka. Det vill jag bara säga till er. Nu kommer de att ta tillbaka dansen. Och är det någon gång ni ska klaga de här kommentatorsfälten, det är när de slutar sen. För från och med nu så är det tillbaka. Men det står på internet att du är född i Norrland. Ja. De gillar inte att bli hopklumpade till ett land, Norrland. Nej, precis. De gillar så här, Västerbotten, Österbotten. Min mamma är från Västerbotten. Ja. Så jag bodde mina två första år där. VBO, och... Västerbottens ost. Ja. För jag tycker du har sån sofistikerad dialekt. Mm. Där du liksom har hittat på en egen dialekt. Ja. Men diftongerna är där och naggar så här. Ja, ja. Att man bara, det där känns ändå tryggt. Jag gillar hur du använder din röst. Ja, men det där är ju lite fegt. När jag flyttade till Stockholm så var det lite av en brytningstid. Det var inte alls några, apropå du pratade tidigare innan vi satte igång om gammel tv. Jag menar, då var det ju så här att folk var ju helt vansinniga så fort någon pratade dialekt. Verkligen. Ja, och det var liksom, det bara skedde på några år. Sen kom liksom de här kommersiella kanalerna. Plötsligt så hörde man Peter Jihde. Jag kommer ihåg att det var någon hallå som pratade gotländska. Alltså det var så här... Underbart ju. Underbart. Det påverkade mig lite så här. Och jag vet att jag hade en tv-lärare som sa så här, du, för att jag kommer från Växjö. Och vi har, ni i Jönköping, ni pratar ju lite så här. Lite tydligt så. Vi pratar ju lite mer så här. Ja, en annan melodi. I en annan melodi. Men den är i Småland. Och det är tydligt så va. Ja. Men i Växjö, du kan bli lite så att man sväljer lite. Man och så här bara, vad är det här på eller du är så är det så här liksom. Det låter lite bonnigt verkligen. Ja, det är lite bonnigt och man har inga distinkta är och då är det så här. Nej. man sväljer här men bara de bara är så här. Ja. Säg en annan profil från Växjö förutom Ola Salo och Niklas Källner. Ja, men Peter Jihde har det ju, men han kommer ju lite utanför kanske. Kruna Klyft är väl från det är hon ju. Och sen så har vi legend. Ola Salo gick i min parallellklass. Är ni samma år? Är ni samma årgång? Men jag tror faktiskt att han är ett år yngre, fast han har hoppat över klass. Han är 77a. Han är 77a, ja. Kalle är besatt av Ola Salo. Det står så mycket om Ola Salo i Kalles dagböcker som jag har fått läsa i förtroende. Ja, det har du inte alls fått. Hänga ut honom på scenen i Paradet är live. Men de var ju jättestora. Alltså i Växjö, vi fick ju aldrig några sådana här stora konserter dit. Utan vi fick ju liksom, vi fick hålla till godo med The Ark. Det var väl inte så fiskan? Nej, nej. Jo. Pluggade du så här media i Växjö? Nej. Nej. Då reste jag till Stockholm och gick folkhögskola här uppe. Kaggeholm. Ja. Ja, det var. Har du frikyrklig bakgrund? Ja, det har jag. Nu kommer det fram. Apropå frikyrklig aura. Nu kommer det fram. Det hade jag inte gissat faktiskt. Har du inte? Nej. Nej. Och då får jag se mig själv i spegeln ikväll. Att jag har börjat tappa det. Lite tungotal ibland har du fått bevittna. Ja, det har jag fått bevittna, men det är inte utfört. Inte utfört själv, nej. Det är ändå lite hybris tycker jag, att tala i tungor. Det är så här, vem är du och tar Jesus röst, Guds röst? Kilar du över till barskåpet där? Ja. Ser du Madeira vi drack tillsammans med underbar Cecilia Berggren, Marcus Berggren? Tar du italienaren från Piemonte där? Ser du den till vänster? Den här? Den tror jag är toppen. Jag uppskattade så mycket en spaning du hade när du var här förra gången. Och det var män i din ålder. Eller min ålder, för vi är inte jättelångt från varandra faktiskt. Nej, som åker på vinresor till Toscana. Och jag hörde, inte för säkert, för en vecka sedan kanske, i duschen på gymmet, två gubbar som pratade om sin vinresa till Toscana. Och jag tänkte bara på dig. Alltså det är så pinsamt. Gubbar som pratar om olika naturviner. Ja. Det är en annan kategori. Men de där som ska åka på en vinresa och hämta hem en låda. Ja. Jag spyr! Vad det är osexigt. Ja. Alltså, och det var så skönt att jag bara, yes, Niklas Kjellner förstår grejen. Ja. Så därför har jag inte valt ett vin från Toscana, utan ett vin från Piemonte. Ja. Det är nästan lika vidrigt det. Men ni fattar vad jag menar. Men man måste väl fortfarande få dricka vin? Ja, eller man har spaningar om vin? Det handlar om hur man pratar om vinet som en destination. Och då får man semester. Det är lite dekadent. Att man liksom på något sätt, de vill bara... Nej, det är motsatt dekadent. För hade det varit dekadent och de pratade om så här, fan vad full jag blev på det här jättegoda vinet som var så sjukt gott. Jag snor faktiskt den sägningen, för det var ett norskt program som gjorde det.
just de den toskana turisten som var den mest dekadenta turisten. Tycker du? Det här ser ju strålande. Miss en plats, eller? Det här är nej, det är inte Miss en plats. Det här är hur bra som helst. Man älskar ju vara här. Jag älskar också det. Jag har egen nyckel. Vi kan gå hit när du vill. Har du? Ja, du kan få låna den om du vill någon gång. Den här videon gör vi i samarbete med Rescued, frukträddarföretaget. Och mina goda vänner på Rescued, speciellt Truls som jag har skapat det här frukträddarföretaget. Nej, men vad fan! Där är han. Vad gör du här? Vad gör du här? Jag är sponsrad! Nej, men jag värmer upp för löpträning. Jag är så nervös. Men man värmer inte upp på det där viset, Kalle. Jag tränar väl för att jag ska springa ett lopp. Göteborgsvarvet. Varför har du konstig dialekt? Vad är det där? Det här är tydligen för stora rödbetor för handeln att sälja. Så att Rescued räddar dem och gör... Men det är ju helt sjukt! ...rödbetsjuice av. Ja, och det är ju jättebra. Underbart! Har du några bra löptips, Sofia? Ja, spring bara. Jag behöver lite egen tid. Ska inte du också springa? Nej! Här springs inga lopp. Nej, ja, det där är bra. Jag blir utmattad av det där. Jag måste sätta mig och dricka lite, tror jag. Löpning är inte för alla av oss. Men ge mig en boll så kan jag springa hur långt som helst. Alltså det här att löpträna in i city, det är speciellt. Truls som driver Rescued är underbar, men att han får med mig på såna här idiotiska idéer. Truls, det här att du ska få med mig att springa ut i Göteborgsvarvet. Visst är det en bra idé? Varför jag älskar Rescued och varför liksom Truls är min nära vän och paradsponsor, det är för att det är ett otroligt koncept när han kommer över stora partier av olika frukter och grönsaker som han räddar, som annars hade gått till spillo. De här rödbetorna anses alltså för stora och därför skulle de slängas. Och det är inget fel på dem. Alltså kolla, den är ju lik mig. Vi är alla rödbetor. Herregud, nu kommer han. Lägg av nu. Hej på dig. Och man känner sig så underbart fräsch. Nej, men. Efter en lång tur. Jo, berätta gärna för mig. Vill ni springa Göteborgsvarvet? Mm. Kanske springa om Kalle eller springa efter Kalle i hans sån här vind eller vad det heter. Vi skänker här med idag 10 stycken startnummer till Göteborgsvarvet. Hur ska det gå till då? Ja, men man kan skicka ett DM till mig med sin mailadress och en liten motivering varför just du ska få en gratis startplats i Göteborgsvarvet. Åh, det här är, den är god. Alltså jag har druckit rödbetsjuicer förr. Ja. Ingenting mot den här. Nej. Den är faktiskt god. Tack Rescued. Tack Rescued. Och tack för att ni på Rescued inte bara gör juice utan även får mig ut i löpspåret. Jag som är otroligt ovan vid att löpträna. Vi syns i Göteborg, Kalle. Tack Rescued. Hej då. Och vi kör. Var du liksom kristen då? Du kanske är det fortfarande på det viset. Nej, aktiv är jag inte på det sättet. Nej. Det. Nej, men då var det ju en, man måste komma ihåg, det är ju som alla, på den tiden så var det ju så här, folkhögskolor drevs som någonting. Så att det här var ju det man kanske kände till. Det var ju flera folkhögskolor. Det var ju så här Kalix, Södra Vätterbygden i Jönköping sökte jag också till. Där har man gått. Där har du gått, ja. Jajamän. Och det fanns inte någon liksom direkt så här TV, det fanns journalisthögskolan. Ja. Men så fanns det inte någon TV-utbildning. Det hade inte liksom riktigt. Det var det du ville. Ja, jag sökte när jag var 19 och då sa de att du är alldeles för ung, så att då fick jag gå, då satte de mig på journalistik ett år liksom. För då för ung. Ja, men ja, det var något så att jag skulle gå TV direkt. Det var vad de sa i alla fall. Så då gick jag på den tiden när man rättade sig i ledet typ. Ja, det gjorde. När det inte handlade så mycket om individen. Nej, utan då bara så här, ja, då gör jag det. Då går jag på det stiket då. Ja, utbildade mig och det var väldigt mycket så här hands on, väldigt mycket så här. Ja. Alltså så här, hålla i kameror, ja. Sätta ljus. Och så är det ju inte när man läser mediekommunikation, då läser man om hur man använder en kamera. Ja, precis. På folkhögskolan får man hålla i kameran så här andra veckan och typ göra en jättedålig TV-sändning. Nej. Och det tyckte jag var så otroligt lärorikt. Men sen efter det så kände jag att jag hade lite så här... Jag drog nog lite mer till liksom journalistiken än liksom att vara TV-medarbetare. Så jag både liksom så här pendlat mellan liksom att vara inslagsproducent och liksom hjälpt till och liksom pratat med kameramannen och sådär. Så då gick jag på universitetet och läste statsvetenskap. Och litteraturvetenskap. Åh, det där är jättebra. Det där är jag avundsjuk på, att jag inte har läst. Har du läst på universitetet? Nej. Nej. Alltså, jag har läst lite kurser på högskolan bara. Så här, ja, men så det är väl lite. Ja, men inte alls. Det men där... jag har ju också bara läst kurser. Jag har inte läst. Jag har inte någon... Alltså, jag har ingen filkand eller någonting. Nej, men jag tänker att det där med statsvetenskap, det är väl den bästa typen av journalister som har läst statsvetenskap.
Jag tycker, ja. Jag tror det. Ja. Hur har du tänkt med humorn då? Jag har inte riktigt sett mig som en renodlad komiker. Men sen har jag inte liksom heller sett mig som den här gravallvarliga journalisten. Nej, så drömmen om att vara en murvel. Typ. Ja, exakt. Nej. Det har jag ju aldrig gjort. Nej. Men däremot så tycker jag att man ibland som med humor som verktyg kan komma åt saker och ting. Alltså att det är så där liksom vattentäta skott mellan så här, ja, nu är det här humor, nu ska vi skratta. Nej, eller men jag håller med. Ibland kan man på något sätt säga någonting på ett roligt sätt. Och det kan ju liksom på något sätt kommunicera ännu bättre. Verkligen. Och det är gammelmedia är lite rädd för fortfarande. Alltså de är bra, de är mycket bättre på det säkert än förr. Men det är ändå så här, programledare får inte ha så mycket personlighet. Mm. Och speciellt i vissa typer av programlederi, då är du mer en presentatör. Och jag bara, det där känns ju jävla tråkigt. Mm-hmm. Det har ju man ibland så här märkt att folk har, så har velat liksom definiera en. Ja. Och apropå det här med valv, vi är ju så mycket mer än det. Alltså, ja. Då kan man på något sätt spela på flera instrument. Alltså då kan man använda humorn och man kan använda allvaret. Och jag älskar det där att man i ett program kan plötsligt bara... Jag kommer ihåg ett program när jag tror det var Arvin i Okänd som jag gjorde, så står jag och pratar låtsastyska med någon. Liksom så här, jag bara, ja, jag var liksom så här. Ja. Och sen du vet, 10 minuter senare så är det ganska allvarligt och får gråta. Alltså så här, att man liksom kan få göra den resan, precis som... Alltså, som livet är. Exakt. Ja, jag tycker det här känns som en bra grund för din paradrätt, om jag får säga det så. Mm. Är det någon annan som har haft en paradrätt som de aldrig har gjort? Ja, det klingar bekant av... Ska vi dricka det där vinet, eller? Kalle? Ja, tack. Kan du också utläsa om någon är frikyrklig? Oh, ja. Visst? Absolut. Och det kan inte många förstå vad vi menar. Nej, jag är frikyrklig. Det är en superkraft. Den radan har jag. Ja, absolut. Det är en superkraft och man är lite cynisk också. Fast man menar inte illa med det, men... De som men vet, den, där de kan, vet. Den där kan evolvera, den där kan liksom också ta nya olika uttryck, alltså också, kan man säga så här. Ja, men är det som så här, om du sitter och tittar på parlamentet till exempel, där liksom nästan alla komiker där har någon frikyrklig bakgrund, så här, då märker man liksom att det är mycket liksom sexskämt, alltså så här, de överkompenserar. Då kan du märka det på det sättet. Så det finns. Vilka komiker har frikyrklig bakgrund, menar du, i parlamentet? Det är ju massvis med komiker. Gud, du kanske är ännu mer avancerad än vad jag är. Ja, det är många. Det är bara goda. Skål, Kalle. Skål. Skål. Skål, broder. Trevligt att ni är här. Tack för att vi var här. Det vi började fördomsfullt liksom döma dig som kring gubbe handlar nog om att jag har gläntat på en dörr till en person som... jag inte alls ser som en komiker. Nej, men du känns väldigt intellektuell och kunnig och fader och så vidare. Men det finns, jag upplever att det finns i de här valv bakom valven en person som är liksom som överraskar. Ja. Vilka egna drag har du som du skulle säga inte stämmer överens med bilden av dig? Jag är ju inte en stabil person. Alltså, men det du sa innan om att man kan vara olika saker. Du kan ju också vara trygg. Men här, du kan inte vara trygg. Alltså, jag kan vara väldigt ängslig. Jag kan vara väldigt så här, det kan hända väldigt mycket. Alltså, det orolig kan vara. Alltså, så här, ångestriden. Vad säger du? Ångestriden. Ja. Lite darrig. Ja, darrig, ja. Jag förstår. Men det är ju bara härligt och mänskligt. Du känns som en känsloperson som drivs av känslor. Ja. Ja. Hur har du haft det med kärleken då? Jo, det har gått bra faktiskt. Det har det. Jag har ju varit gift väldigt länge nu. Har ni bråkat mycket? Har du varit en bråkig person i relationer? Jag har ju mycket känslor. Ja. Och då är jag... Min fru är ju inte alls så här lika känslig. Så att det är liksom... Ja, nu känner han så här. Liksom. Och då är det så här... Ja, och då... I och med att vi är så pass olika så på något sätt så kan man ju hantera det där. Då balanseras det upp typ. Ja. För jag ser mig också som en väldigt känslig person. Men jag är ju så känslig att jag skulle aldrig våga bråka eller, du vet, ställa till en scen eller skrika och gråta. Alltså, då tycker jag man är trygg i sin känslosamhet. Har ni bråkat? Du och Kalle? Lite, men inte så allvarligt kan jag säga. Jag har nog aldrig bråkat med någon förutom typ i en relation jag var. Där jag känner mig dåligt behandlad typ. Ja. Där jag liksom, jag blev så här psykad ibland tills jag typ så här skrek. Jag känner mig trygg att så här, lite så här halvbråka med Kalle, för att om man känner sig trygg i det
då blir det inte ett riktigt bråk. Nej. Utan vi kan diskutera, och, ja, som föräldrarna sa, diskuterar. Ja, och det är ju det har liksom landat i. Alltså när du känner någon väldigt mycket så vet man bara, ja, nu är han så här. Det är intressant att ni båda ser det som känsliga. Nu känner jag inte dig, Niklas, men jag upplever ju ingen av er som särskilt känslig. Jag har större tilltro till att du är en känslig än vad du är, Sofia. Att Niklas är det? Mm. Och det är till viss del att jag inte känner dig på samma nivå. Ja, därför frågade jag hur har det med kärleken då? För jag har en spaning som jag inte alls har cementerat. Men jag har tänkt på det, och det är, jag tror att känsliga personer är lite svårare för den traditionella kärleken. Jag tror att om man vill nå en, liksom en instrumentell, traditionell tvåsamhetskärlek till exempel, så skulle det ju aldrig fungera om du gick runt och var känslig hela tiden. Vi blandar ihop lite med att man är en känslomänniska och att man är känslig. Och där kan jag nog kanske säga att då är jag mer en känslomänniska än att jag är jättekänslig. Ja, förstår. Jag kan känna väldigt starkt så här, nu är det här, och sen kan jag vakna och bara, det här, nu är allting skit. Alltså det går väldigt jag är en väldigt upp och ner människa. Det är väldigt snabba svängningar så där. Men du är inte en tvivlare. Vad säger du? Du är inte en tvivlare. Det är det jag menar med. Det är kanske så jag typ grubblare. Nej. Nej, att man tvivlar på saker för att man är så styrd av sina känslor. Jag känner att det här är dåligt. Och då tror du också att det är dåligt. Ja, okej. Okay. Då är det svårt att få en relation att fungera med det. Nej, så är jag fast inte. Fast det handlar väl om vem man är ihop. Om båda vill vara ihop. Och den ena är så här upp och ner, men den andra är ganska stabil och bara, det kommer ordna. Det här rider vi ut. Ja. Då kan relationen ändå funka, även om den andra... Om du ska vara en riktig tvivlare, då ska du vara så starkt tvivlare att du också lämnar relationer och sånt. Mm. Det känns ju väldigt magstarkt, för många vill ju leva i relation, eller? Men om man är, sen är det ju också, om man är en pratande person, alltså det är ju jag. Alltså man, en del säger så här, du har sån pokerface. Ja, det kan jag ha ibland i tv och sådär, men man känner ju av direkt när jag tycker alltså någonting. Jag läcker ju som ett sånt. Ah. Alltså så här, man vet såhär, nu. Men jag älskar såna människor. Ah. För då blir det blir rent mjöl i påsen. Ja. Jag är mycket falskare som kan gå runt och ha en kris och bara... Ja, ah. Nej. Ingen skulle gissa, nej, typ. Nej, alltså du ser direkt. Så. För jag känner ju av andras känslor väldigt mycket. Ja, du gör det. Så jag, kan också, jag skulle nog också kunna, du vet, pinpointa. Men Kalle, ser du dig som en tvivlare? Jag vet inte om det handlar om höga krav eller så, men jag är väldigt... vet väldigt väl vad jag känner, och jag tror att jag också tror att jag då därmed vet vad jag mår bra av. Mm. Och det gör det svårt att kompromissa känslomässigt. Och jag upplever att relationsskapande handlar väldigt mycket om att kompromissa känslomässigt. Men vet du vad du mår bra av? Eller har du en föreställning om vad du behöver? Jag har lärt mig vad jag mår bra av. Ja. Men sen betyder inte det att... jag kan bli gärna överraskad av något annat. Ja, för en relation kan ju utmana det då. Ja. Och så upptäcker du något nytt och bara... Aha. Men Kalle, har du haft många långa förhållanden? Extremt få. Ja. Och är ganska ointresserad. Och ibland tänker jag på varför jag är ointresserad. Och det har nog mycket att göra med just det. Alltså att jag är en känslig person. Det är det jag menar som är min nya senaste spaning. Det är väldigt nytt. Spannarna. Jag delar med mig här av något som absolut inte är något bestämt. Men jag bara tycker det är intressant att prata om. För mig, jag upplever mig... Jag kan liksom inte ljuga. Du och jag har pratat mycket om vänskapsrelationer. Du har ju många trygga vänskapsrelationer som är nära. Och där känner du inte att du ljuger. Och det är det du vill ha i så fall i en kärleksrelation. Men det är som att jag har fått lära mig av livet. Det går inte i en kärleksrelation. Du vill ha den vänskapen plus attraktionen plus känslorna som är något annat än jag vänskap. Jag kräver mycket kanske. Ja. Mm. Nej. Jag tror många relaterar till det du säger, Kalle. Jag tror aldrig man ska nagga på det man får ut av sina vänner trots att man har en relation där man också uppfyller massa. Mm. Det är också viktigt att ha sina bollplank. Ja, absolut. Jag tycker mycket i det här känslolivet man har, mer eller mindre då, toppar och dalar. Mm. Och det handlar mycket om rädslor. Mm. Och det kanske man kan knyta an till att du säger så här, men jag är lite rädd. Darrig person, eller jag är osäker. Ja, jag är lite orolig kanske. Har du någon sån grundrädsla som är såhär, jag är rädd för det här? Nej, det skulle jag inte säga. Inte så här direkt. Jag är ju men jag tror att jag är lite allmänt orolig. Alltså snarare. Ah. Alltså, lite oro. Ja, inte ständig oro. Nej, men det är bra för... Jag läste nu nyligen att många säger ångest när man egentligen ska använda ordet oro. Ja, överanvänder ångest väldigt mycket. Oro är bra att säga. Ja, och jag tror nog att det är nog mer on point på mig. Alltså oro. Än att du går, för jag går ju runt och är så här, jag tror att alla är arga på mig. Det är min rädsla att någon skulle vara arg på mig. Ja. Så jag kan ganska lätt pinpointa en
oroskänsla för att jag bara, för nu svarade ju Niklas så. Ja, nog. Och det är också extremt självupptaget. Och tror att folk går runt och är arga på mig. Som att de tänker på mig hela tiden. Jag bara, de går runt och är så arga. De har väl egna bekymmer för fan. Ja, fast jag kan, oj, nu blir det, nu får det bli för hårt. Nu skär det sig lite. Ja, det skär, men jag tror, nej, men jag tror det blir så. Jag tror det är så det blir. Blir det så? Jag vet inte. Jag blir... Kalle, jag måste bara fråga med Kalle, maten. Kom, nu känner jag så här, du kan den så här. Kom hit och hjälp till. Har den skurit sig nu? Får jag komma in här bakom sexen? Det går bra den här gången, Kalle. Nej, den är väldigt hårt vispad bara. Nej, det var den inte tills senare. Den var inte det tills... Nej. Det är ingen fara. Det är lite så här det blir. Men det här luktar fantastiskt gott. Har ni... Lite senap och lite pepparrot, eller? Nej, vi har inte tagit pepparrot. Nej, usch, jag hatar pepparrot också. Pepparrot får... kan vi riva separat. Men jag vill bara... Allmän oro. Här nu. Kolla här, Kalle. Kom allmän ut. Oro. Kom ut hit i ljuset. Rädd att någon ska bli arg på mig. Och din är... Alltså, jag är inte så rädd längre. Jag är... Jag har varit orostriven. Och jag har alltid haft en hög föreställningsförmåga. Och det har varit en otrolig tillgång i mitt jobb. Vad menar du då? Föreställningsförmåga. Katastroftankar. Katastroftankar också. Då är baksidan katastroftankar. Alltså det man kan tänka sig. Åh, jag kan föreställa mig det här paradiset. Och då kan jag också föreställa mig det här helvetet. Det kan ju jag. Ja, och där tror jag vi är ganska lika. För det är det som... Berätta gärna för Niklas Källner om helvetet. Men jag tror att vi har haft de gånger vi har sett väldigt bra samtal. Och det handlar jättemycket om att man kan dela, som vi har också. Man kan dela... liksom det djupaste och det högsta, för det går att föreställa sig. Vissa människor kan ju bara prata om det som händer. Ja, eller just det. Är eller har varit. Men för mig finns det ju, alltså den föreställningen. Alltså valv, bakom valv i fantasin. Ja, men om tänk dig toppen av ett isberg, det är verkligheten. Ja. Sen finns det ju hela den här föreställda verkligheten. Ja. Den som gör att man kommer på idéer och vill göra massa saker. Men däremot har jag tränat på aktivt terapeutiskt att klippa. Aktivt klippa. Så jag bara, vi tar det när det händer. Ja. Har det är du min senaste terapi. Vi tar det när det händer. Om jag blir orolig för att någon ska dö. Ja. Eller när det kommer hända en katastrof. Eller jag kommer få den här problematiken. Jag kommer inte få det här jobbet. Vi tar det när det händer. Det är att släppa taget. Mm. Det har inte hänt än. Det är bara min fantasi. Men det är också en mindfulnessövning att släppa en jobbig tanke. Lägg den på en barkbåt. Låt den segla iväg. Nu bejakar vi att du har lite för lite potatis. Nej, det kommer bli toppen. Ja. Vi tar det när det händer. Vi tar det när det händer. Det kan inte appliceras på potatisen. Ja. Men nu lagar vi mat och dricker. Skål. Skål. Och jag önskar jag kunde säga att det är en fas vi går igenom. En storm vi måste orka rida ut. Och jag önskar jag kunde säga att vi klarar det tillsammans. Att allting kommer ordna sig till slut. Men hur säger man till någon att där tar vägen slut? Och hur säger man till någon att hjärtat längtar ut? Och jag kan inte ljuga för dig, du känner mig allt för väl. Men om du ser Niklas Källners paradrätt Biff Rydberg, eller grovhuggen på pyttipanna på lyxigt vis. Ja. Kan man ju kalla det. Och långt inne i kylen fanns en gammal öl. Skål. Skål! Skål grabbar! Skål jag med! Skål, vad kul att du är här. Vad kul att få vara här. Vad fint att dricka öl i ett vackert glas. Ja. Vad kul, vad roligt. Titta här bara, hur rosa, det är perfekt rosa inuti. Hur krakar det här köttet? Du, alltså det här var så perfekt steg. Alltså det är Kalle som har... Jag och Niklas har suttit och skvallrat bakom kameran. Jag vet. Men Kalle gick in i sånt där mode. Han bara, jag fixar. Jag fixar. Och så bara svängde du ihop allting. Smaka kanderade, kanderade löken. Åh fy fan vad gott. Det är socker och socker. Åh fy fan vad gott. Får man svära så här? Det ska smaka på Dijon. Men det här var riktigt gott. Alltså Niklas, du har valt den bästa paradrätten. Alltså det roliga är att du väljer en paradrätt som du inte kan laga, för du aldrig har lagat den. Nej. Men du älskar din paradrätt att äta, det är också en tolkning av ordet. Ja. Sen att du har en liten huskock som... Nej men alltså det här var... Men det handlar också om att Niklas blev rädd när han hörde mig skoja om att killkomiker ska alltid laga korvpasta. Ja. Och då blev du rädd att vara en sån, så du bara, jag är Biff Rydberg. Ja.
ringde mig när jag satt i frisörstol och så skulle vi bolla lite. Men du fick ju till en imitation också. Ja, ja. Lite stressad så här från Småland. Då kommer jag fram så här. Ja. Alltså Niklas, du är så bra på mat. Tack. Alltså, är du nöjd själv? Ja, jag är jättenöjd. Det här, det kan ju vinna paradrättens bästa måltid. Ja, paradrätten awards. Det här säger jag på riktigt nu. Så jag går på många krogar som beställer Biffryberg, eller som gör Biffryberg. Så serverar det. Och det här var bland det bättre, måste jag säga. Sällskapet, Niklas. Alltså, nej, men nu pratar jag om maten. Oj, oj, oj. Men det är väl för att du har lagt in en varm energi över hela... Ja, det har jag ju. Vad vill du göra? Ja. Alltså, du är ju fortfarande ung. Tycker du det? Jag tänker att det är vi i vår tid, vår samtid. Så är du fortfarande ung utifrån många perspektiv. Men nu tänker jag specifikt karriärmässigt. Ja. Tänker jag, vart är du på väg? Vad vill du göra? Vart är du på väg? Ja, jag tyckte att under pandemin, då fick jag verkligen ställa de där frågorna. För att jag tror att jag innan pandemin var en sån där, om jag skulle vilja göra det här, och jag skulle vilja skriva en bok till, och jag skulle vilja göra detta, och jag skulle vilja göra detta, och detta, och detta, och detta. Det jag bara insåg där, att jag tyckte var absolut roligast, det var att sitta i en bil och vara på väg någonstans. Och liksom så här, resa och liksom göra liksom reportage eller liksom tv-program. Alltså ute på fältet. Ja, ute på fältet. Mm. Det var det som jag tror jag saknade mest. Och kanske det som jag innan pandemin hade varit lite trött på. Alltså så här, man hade gjort det mycket. Och sen så bara plötsligt så här, men det är nog det som jag tycker är absolut roligast. Alltså du vet så här, knacka på en dörr, alltså så här, möta några människor, komma in. Där är du inte rädd och darrig eller? Nej. Då är jag som mest trygg. Så här, då är jag, och så får möta dem. Och sen så ska då kameramannen efteråt ta klippbilder, gå runt och filma omgivningar och sånt. Och så får man sitta ner med någon och bara så här, och snacka. Sen kan man ha massa så här drömmar, jag skulle vilja skriva någonting fiktivt. Så du vet, man kan ha den där typen av drömmar. Men det där är nog mitt, tror jag. Mm. Det är spännande, för det är en dröm som till skillnad mot många andra drömmar som du nämner är något du faktiskt har gjort. Så du vet att du gillar och vet att du är bra på. Ja. Och alltså, du lever din dröm lite klyschigt nog. Du lever ju den ibland, drömmen. Ja. Men där är det lika också, för det är precis det jag har gjort i hela min karriär. Jag älskar reportaget. Ja. Det är så det går att omfamna. Mm. Skillnaden är väl att du då har ju också delat med dig av dig själv i din kropp. Mm. Och sålt dig själv. Det har jag ju aldrig gjort. Du har stått bakom kameran. Ja, just det. Inslagsproducent. Jag bara, jag sa det. Ja, jag tycker inte du har sålt dig själv. Nej. Han är jätteledsen. Han har sålt din kropp bara. Det har jag börjat med nu så här i 40-årsåldern. Med Sveda Len. Framför kameran menar du alltså? Ja. Hora ut sig är ordet du inte säger. Ja. Förhäv dig inte. Förra året kallade vi för tacksamhetens år, men tacksamhetens år, ett år spiller jag ofta över i nästa år. Mm. Och därför jobbar jag mycket mer nu med tacksamhet än vad jag gjorde förra året. Jag behövde nog få mig på min radar, jag måste vara tacksam för grejer. Och vad är du tacksam för? Nej, men då känner jag nu att vi alla tre ska beakta så här, vi får faktiskt göra det där vi känner oss som mest hemma. Mm. Jag kan känna det dels i paradeten, men när jag står i en radiostudio, då känner jag att jag kommer hem så här, jag bara... Oh, det är så underbart. Mm. Och det är så fult här på Sveriges Radio, men jag ska få stå här och dra i reglar och prata i mig. Alltså jag älskar det så mycket. Och då känner jag, jag måste känna in den här tacksamheten. För att jag får faktiskt göra det som jag tycker är roligast. Och jag som aldrig varit på radio men har förstått länge att den har ju en helt mycket kortare sträcka från idé till produkt och mycket mer innehållsdrivet än tvn. Ja, så. Känner att det är... Skulle inte du passa? Något som jag verkligen skulle vilja göra. Ja, det han ska jag inte in på radion. Han ska in på radion. För så som jag känner dig, Kalle, så är ju du en person som får ur dig väldigt mycket. Alltså du har mycket. Alltså du måste tömma dig på idéer. Alltså han tänker när han låter munnen. Jag tänker med tungan. Ja, men du måste få ur dig. Du måste liksom, du måste rita, du måste måla, du måste göra dina videos på TikTok. Du måste danser. Alltså, du har koll på min TikTok. Skål för det. Ja, så. Kalle som TikTok. Ja, men nej, och där tror jag att det du har jobbat med, alltså så här, tv, liksom långa linjer, alltså berättandet, sitta i möten och sånt där, det tror jag du kan tycka är lite jobbigt ändå. Jag tror att radio skulle du liksom bara känna så här, här kan jag komma på min idé och sen så bara... Det är en underbar värld. Men jag tror du har helt rätt, jag tror också att det kan... passar mig mycket bättre nu eftersom den där lite längre linjen har varit perfekt matchad för min skolning. Ja. För jag har till skillnad mot det inte gått en tv-utbildning och bara kastats in och anpassat mig genom jobbet. Och då, jag säger inte att det har med saken att göra, men jag menar kanske att det har passat mig ganska bra tidigare. Men nu
vill jag göra annat. Och då tror jag radio är perfekt. Mm. Ja. Om jag gör mig själv till lite expert så är jag ju, har ätit mycket Biff Rydberg. Jag har inte lagat Biff Rydberg, men jag äter mycket Biff Rydberg. Och det här var bland annat. Underbart. Niklas, vad kul att du kom hit. Jättetrevligt, ja. Du känns självklar i det här hemmet. Ja. Jag ska kopiera upp en nyckel till dig också. Och så kommer jag med ingrediens till min Biff Rydberg. Och jag står och lagar. Ja. Och så finns det. Och du går in i barskåpet där och bara slår dig ner här. Ja, jag älskar att få sitta där. Och hos mig finns det alltid en Madeira. Ja. Eller Madeira som mormor sa. Vi pratade om valv bakom valv. Och jag tycker att det finns något väldigt glittrigt hos dig. Trots mina uttalanden om gubben. Ja, men det har du rätt. Så därför har jag målat dig. Au. I en glittrig akvarell. Vad fint. Glittrig akvarell, Niklas. Men vad? Måste vi se upp? Oj! Kolla. Fan, vad snygg. Otroligt. Liksom alltså valv efter valv, det tyckte jag var. Det gillade jag. Ja. Det är en underbar dikt. Tack Niklas Källner. Tack för att jag fick komma. Tack så mycket Alen. Tack Helle Möller. Tack till er som kollat. Tack till er. Missa inte Niklas Källner i allt han tar sig för. Och så om man vill kan man prenumerera här nere. Ta hand om er. Hejdå. Hejdå. Men i veckor kan det bli lite så att man sväller lite. Man pratar så här, bara, vad är det här på? Eller är det så? Är det så? Det låter lite bonnigt verkligen. Ja, det är lite bonnigt. Då man sväller här. Men bara, då bara,